Hello, hello! Välkommen tillbaka till ett nytt avsnitt med mig, Mattias. Idag tänkte jag filma lite härliga saker. Oj, matchen har redan startat. Men det bryr jag mig inte om, för att idag ska vi köra Star Wars Battlefront. TF3. Okej, då gör vi det. Push the assault. Yes. Så vad ska bli nu? Luke eller Nenum? Tror jag blir Luke. För att jag har Nenum, men jag vill inte köra med Nenum. Han inte... Och just det, den har man nästa gång jag blir här och ska ta Nenum. Jag kan ha väldigt grymt tips till alla er tittare. Fan, han står spötter från min ög. Så varför blir inte kameran rätt? Förklara det för mig. Varför blir inte kameran rätt? Förklara det för mig. Men, ja. Men jag tror att del 3 blir den sista, så jag kan nog egentligen bara säga. Jäklar, jag är hes. Men i alla fall, alla som vet hur Nenum går till. Är att i alla fall när alla åker ut här, de som stannar inne kan göra det, sätter en infanteriturret där, lägger en proximitbomb där, och när proximitbomben lägger upp, lägger den till där, när den har långt, när den rör upp för en tredje gång, lägger den tredje där, och sen springer den bara därifrån. Och helt säkert är det för att ingen kommer in. Alltså, du ger dig på här. Fick jag honom eller? Åh, vad tyst det blir, känner jag. Om inte ni, eller jag tycker i alla fall det blir väldigt tyst. Det var länge sedan jag gjorde någon vlogg, alltså det tycker jag. Jag har inte gjort någon vlogg, jag borde göra det när jag åker till Turkiet. Vilket jag ska göra någon gång. Då kan jag göra lite vlogg när jag gör lite vlogg. Jag tror det lurar där, så. Yes. Nu ska vi bli nedan här. Jag har season pass, så ni bara vet det. Åh nej, det är Greedo! Snälla, han äger. Han kan one-shotta typ alla hjältar. Han kan one-shotta alla i hans spel, typ. Nej, men han tar typ 10 HP, så det räcker typ med 10 skott på en hero om man dör med Greedo. Följ in upp. Okej, allihopa, gå ut. Ja, du går också ut. Gå ut då, okej, ni har varit helt bra. Nej, Greedo ska redan komma. Jag menar allvar. För så ser vi sig för det så dumt att du har rätt, det ska jag sätta den. Nej, det är bara jag som tänker att nu kan ingen komma in i alla fall när... Alltså, wow, vad tyst det blir. Det blir tyst i 380 miljarder minuter. Det är jag som är lite trött bara. Och yes. Lycka till.
Okej, vi vann ändå oss. Men det var det världens bästa läger. Så kom ihåg det. Varje gång om det var sin som helst, det är lugn. Ja, exakt sådär. Det är omöjligt. Så fan måste de passera 3 proximity bombs. Har de kanske halva livet kvar. Och då är det bara peppra allt du har med dig nu på dem. Och valla, du har dött dem. Sen när de då ska försöka lägga ut proximity bombsen igen. Och ja, för att sätta turet och fel så är det bara förstöra den så att ut den igen. För nu är nu saklad upp. Om en halv sekund typ. To infinite and to but God. Fast den här är vs. villains ifall ni inte tänker på det. Ni är nön, det är som jag, du äger då. Ni är nummer en, all doing nothing, och ni är nummer. Nej, inte Kleido, snälla. Hej Luke, vad fin du är idag. Och du står där och trixar med din jäkla ljusabell, men nu ska du ärligt ta ut. Tjuff, tjuff. Okej då, hej då. Du valde det, okej? I'm so fantastic. Jag tror bara vi hinner med den här rundan. Men det syns att jag är så snyggt att jag... Så det var grym jag var där. Jag ska bara... Men jag längtar så mycket till level 40. För då får jag de bästa gubbarna i spelet. Men jag tycker i alla fall det. Hjulen går runt, runt, runt. Nej. Jag har ju förstått det. Ja, nu nästan. Nu ska vi se nästa land. Och... Nu är det 2 minuter kvar. Med 1 minut. Men i alla fall i level 40. Tack säga. För lite här nu. Då får jag hamna. Jag är snart level 40. Jag är 38 tror jag. Nej, jag är level 37. Jag ska bli 38 så. Ja, det var jätteroligt. Man kan väl alltid ta Greedo. Han är inte så grym, eller? Vad tycker ni? Skriv i kommentarsfältet ifall han är den bästa villen. Jag tycker i alla fall han är den bästa onda. Han är den bästa onda eftersom han är... Alltså totalt one-shotar alla. Han är ju den bästa villen, eller villens någonsin på hela jorden. Så...
Och det är ärligt talat, jag menar allvar, han kan tvåshotta vanliga soldater. Han bara, död. Han bara, död. Jo, heroes. Typ 10 skott och heroesen är död. Alltså, nej. Och det är bästa villan. Så ifall jag kan döda en hjälte eller någon. Så får jag nog stänga av, ärligt talat, för... tiden går, ska jag säga. Jag har en viss tid för att... jag kan testa normen, jag kan testa 20 minuter nu. Det blir ett långt avsnitt. Bara för era skull. Ifall ser ni hur mycket HP jag tar på honom. Kom igen, ser du? Ser du lätt vi dör honom? Ja, jag är bara 4 HP. Okej, det är dåliga men jag är lugn bara att han förlorar HP.